2-1, hur skönt är det? Ja, det är 3 poäng som räknas, så det var otroligt skönt. Hade du koll på hur det gick i den andra matchen också, Timrå och Linköping? Jag fick höra efteråt att det blev sadden där Timrå, så att det var bra, men vi måste fortsätta vinna våra matcher. Vad ligger bakom den här segern, förutom ditt mål förstås? Jag vet inte, jag tycker alla håller till planen och vi krigar verkligen och gör det lilla jobbet vi måste göra för att vinna de här tajta matcherna, så att det är väl det, tror jag. Ja. Hur kändes det för dig då med målet, om du beskriver det? Nej, det var skönt, det var ett tag sedan nu, så att det var skönt för självförtroende, men samtidigt så spelar det inte så jättestor roll vilka som gör målen faktiskt. Det är 3 poäng som räknas helt enkelt. Titta på träningen igår, du övade med din klubba där med speciella vinkeln. Hur tycker du att den funkar? Ja, jag har bytt lite fram och tillbaka, men jag kör fortfarande på den lite mer curvade vinkeln, så att jag får förlita mig på den just nu. Hur stor betydelse har en sån förhållandevis liten sak? Ja, det är klart, det blir lite annorlunda när du ska skjuta så, men det blir väl en liten skillnad, men det är en vanlig sak helt enkelt. Så framöver här nu upp till Skellefteå, hur mycket press känner du själv att ni har på er? Nej, vi försöker spela avslappnat ändå, oavsett vad det är för tabelläge. Vi måste våga spela vårt spel och hålla oss till det vi har kommit överens om helt enkelt. Så att vi får väl helt enkelt tänka på den här pressen. Känner du dig nöjd med spelet idag? Aldrig nöjd, men nej, det var skönt att vi kunde spela som vi gjorde idag.